Sanna Lundells och Mikael Persbrandts beslut lämnat landet. Paret visar upp sitt nya beslut. Superparet Sanna Lundell och Mikael Persbrandt har kilat stadigt i drygt 18 år och trivs ihop hemma på Stora Lundby gård i Nynäshamn. Men nu har de lämnat gården för varmare breddgrader. Sanna Lundell och Mikael Persbrandt har lämnat Sverige. På Instagram visar Sanna Lundell att familjen åkt på en liten resa till betydligt varmare breddgrader, Barcelona. Ihop med Mikael och ett av barnen poserar de glatt framför maffiga Sagrada Familia och har tagit ett dopp i havet. Sommaren har inte kommit till Spanien riktigt än. Temperaturen i Barcelona mäter just nu runt 15 grader, med lite duggregn. Men det är ju betydligt varmare än hemma i Sverige. Så bor Sanna Lundell och Mikael Persbrandt. Till vardags bor familjen alltså på en idyllisk gård i Nynäshamn. Deras 500 kvadratmeter rymmer 11 vackert inredda rum på 3 våningar, som Sanna visat upp i sköna hem. Utanför finns också ett stall, perfekt för Sanna som älskar hästar och som alltid drömt om att på just en hästgård. Dessutom har de en tomt på hela 40 hektar, som Mikael är ansvarig för. Det är Micke som sköter om hela den här parken du ser här utanför. Det stillar en del av hans rastlöshet. Jag är också rastlös, men jämfört med honom är jag en zombie, säger Sanna till Sköna Hem. Sanna har tidigare bjudit in till gården i Kanal 5, S här bor jag. Se bilderna nedan.